Hej! Många frågar hur de ska förvara sina kristaller när man inte använder dem. Om det finns några kristaller som inte ska ligga tillsammans, så det tänkte jag visa på hur jag gör. För jag har jättemånga kristaller. Jag använder helst naturmaterial, men ibland hamnar de i plastlådor. Men mina favoriter, det är de här trälådorna med glaslock. De här är bra när man har flera stenar av samma sort, för facken är ganska stora. Och så gillar jag att man lätt kan se vad som är i, eftersom de har ett glaslock. Jag försöker också sortera dem efter färg, bara för att göra det enklare att hitta. Men det kanske man inte behöver om man inte har så många. Jag brukar skriva stenarnas namn på locket, för då slipper jag leta så mycket när jag behöver hitta en viss kristall. Och då använder jag en vattenfast vit penna, för den håller bra och det är lätt att skrapa bort med en sån där skrapa, du vet, som man har till spisen, till glashällen på en spis. Eller annars så kan man ju bara använda en vattenlöslig penna om man vill, så kan man lätt bara sudda bort den. Den här pennan har jag köpt hos en fröfirma för att märka plantetiketter med, men den funkar ju lika bra till det här också. Men facken i de här lådorna, de är ju för stora om man har bara så här pyttesmå kristaller och sådär. Och nu använder jag de här lådorna istället. Det här är trälådor också, men de har ett skjutlock i plexiglas som funkar bra. Sen har jag en uppsjö av andra lådor och askar. Men genom åren så har jag köpt på mig fler och fler av de här, för jag gillar det här att ha dem i samma typ av lådor. Och jag har alltid tänkt att jag ska måla dem med en sån där vit kalkfärg. Men ja, det är ju sånt som aldrig blir av. Sånt som man tänker men som aldrig blir av. Men en dag så kanske. Sen verkar det finnas någon slags skröna om att vissa kristaller inte ska förvaras tillsammans av någon anledning. Jag har ofta hört folk säga att de har hört det, men ingen har någonsin kunnat berätta varifrån de har hört det. Och tro mig, jag har googlat och sökt och googlat, men jag har inte lyckats hitta någon källa till det här påståendet. Men jag kan bara säga att alla kristaller kan förvaras tillsammans. Jag förvarar alla mina stenar tillsammans i samma skåp, och det har jag alltid gjort. Och jag har då aldrig märkt att det skulle försvaga eller försämra deras egenskaper. Tvärtom skulle jag faktiskt vilja säga. Jag tror faktiskt att det är så här att det bara är en sån där skröna som någon har hittat på och som sen lever vidare. Lite sådär, alla har hört den men ingen vet vad de har hört det. Nej, mina kristaller de ligger tillsammans överallt. Och de som inte används eller ligger framme, de förvarar tillsammans så här i såna här lådor. Har du andra förslag på bra förvaring, så lämna gärna en kommentar och dela med dig. Tack för att du tittade. Hej då!